Tiden löses upp. Jag har alltid drömt om att det skulle vara möjligt. I skogen utanför Warszawa händer det. Dået blir mer framträdande än nuet. Nuet är bara en billig grön kuliss. Spåren av min farmor har lett mig hit. Där är du. Och där är några barnen. Och nunnorna. Och alla kvinnorna. Och det stora barnsjukhuset. Jag försöker lägga ett pussel. Ett pussel där min gåtfulla farmor har huvudrollen. För det är något mystiskt med dig, farmor. Jag minns dig som en spröd tant som satt och sydde eller vilade i vår trädgård och att du var snäll mot mig. Du dog tidigt och mina föräldrar ville aldrig prata om dig. Nyligen hittade jag några fotoalbum och massa brev från Polen i pappas byrå. Allt är från året efter andra världskriget. Den spröda tanten verkar inte alls spröd. Vad gör du här? Den kvinna som skapade dålig stämning i vårt hem när jag var liten är denna djärva och företagsamma person. Varför hittar jag alla brev och foton nu? Vill du att jag övertar ditt livsverk? Eller vill du kanske ha upprättelse i min familj? Varför fick jag aldrig veta vad du gjorde i Polen? I snart 80 år har händelsen varit glömd. Ur materialet växer 2 spännande historier fram. Den om min farmors strapatser och den om svenska staten och Röda Korsets bortglömda hjälpaktion. President Ekeberg har fått hålla många tal idag. Och nu har jag honom framför mikrofonen. Och intrycket av Warszawa? Och det är ju ohyggligt. Det är så att man kan inte sätta sig in i att det är verkligt. Man har samma känsla som när man haft en elak dröm. Man står fullkomligt oförstående inför denna infernaliska förstörelselusta. Och man får ju det intrycket att meningen har varit att utplåna den polska kulturen. Detta är vår stora manifestation i Europa. Ja, det är det. Och det är den enda anläggning av permanent beskaffenhet och som ska bli ett minne för framtiden. Tuberkulosen är ju, det kallas ju för en folksjukdom och det gäller om här mer än någonsin. Om man dessutom tar i betraktande det dåliga är ett lindrigt ord men usla bostäder som de här stackars Warszawabarnen får leva i. Och den dåliga kost som de får, det är mest rågmjöl och potatis och det är många gånger det enda dessa stackars polska barn får äta. Klädesfrågan är också mycket svår. Det är deras förhållanden oändligt dyrt att skaffa kläder. Och det värsta utav allt när det gäller tuberkulosen så kanske det är trångboddhet. Det är inte sällan att man kan hitta i en källare i Warszawa cirka 10 personer. Bland annat bland dem en hel rad med småbarn. Finns det då där en person som har tuberkulos så förstår man att nedsmittningen blir 100%. Spädbarnsdödligheten här i Warszawa, den lär nu ligga på omkring 16-18%. Förstår vi att förhållandena här är ganska ohyggliga. Och all den hjälp man kan få i form av sjukhusplatser bör ju åstadkommas.
Man måste fullborda sitt livs mission utan blyghet eller föreställning för att det ska bliva något gjort. Och arbetet måste bliva gjort osjälviskt. Ditt framåtgående kommer att uppväcka avund, men även vinna respekt. Spåren av farmor leder mig till Gdansk i Polen och sedan vidare till Warszawa. När du var här kunde man höra skottlossning i ruinerna trots att kriget var slut. Kära Britta, både Ulf och jag känner intensivt att trots alla dröjsmål och besvikelser med sjukhusbygget att vi inte skulle vilja vara någon annanstans än just här. Jag var igår på flera hembesök i Warszawas ruiner. Många saknar skor och alla äter bara potatis. För mig pågår alltjämt den gamla striden. Jag vill vara stilla och ödmjuk och istället är jag självkoncentrerad och självsäker, vilket gör att jag inte är den hjälp här som Gud behöver. Vem är du, farmor, och vad är det för strid du pratar om? Materiellt gick det ingen nöd på dig, tvärtom. Du växte upp i Stockholm med mor, far och 2 syskon i början av 1900-talet. Du lärde dig allt det som en flicka av din klass förväntades kunna. Bilderna avslöjar inte på något sätt att du är olycklig. Men pappan var ständigt otrogen och gjorde av med hela familjens förmögenhet. Barnen skulle komma att bli helt arvslösa. Modern, bortgift med den äldre mannen, var djupt olycklig. Det sägs att han var otrogen redan under smekmånaden. Och även du drabbades i tonåren av svek. Fästmannen lämnade dig för en annan. Obetänksamhet, ovilja att offra slå över för lätt. Lägg band på det häftiga sinnet. De ödmjuka ger Herrens råd. Just det häftiga sinnet, så berättas det om dig, farmor. Att du retade upp folk med ditt ständiga diskuterande och att säga tvärt emot. Den fina flickan verkar lite ohyfsad. Men brevet jag hittar berättar något viktigt. Det som hör till det största i mitt liv är den dagen, eller rättare sagt kvällen, när jag som 16-åring för första gången kom i svår samvetsnöd och sorg över att inte vara den som jag vill vara. Jag minns inte vad jag sagt eller gjort den dagen som fört mig in i total förtvivlan. Plötsligt kom Jesu liv och ord in i mitt medvetande och förändrade allting. Skulle jag inte få förtrösta på Guds oändliga kärlek och vilja att förlåta, undrar jag om jag skulle ha levt nu. I albumet dyker ett bröllopsfoto upp. Här gifter du dig 24 år gammal med en ung läkare och blir strax med barn. Men nu vänder lyckan. Det är en svår och utdragen förlossning när sonen föds. Hans hjärta slår inte, han andas inte. Navelsträngen sitter som en strypsnara runt halsen. Barnmorskan klipper av den och slungar pojken bryskt, fram och tillbaka. Ett plötsligt gnyende. Pojken lever men har skador. Mor och barn får åka hem. Din man får ett vikariat på ett sanatorium för tuberkulossjuka och ni flyttar in i en personalbostad en trappa upp. Du blir smittad och svårt sjuk i tuberkulos. Din man tvingas ta vikariat på annan ort och son skickas iväg till släktingar.
Mannen skriver längtansfulla brev om sin saknad och uppmuntrande ord om att allt nog ska gå bra. Du vårdas först på vanföranstalt och sedan i hemmet. Du har fått tuberkulos som angripit skelettet. I 4 år är du sjuk. Måste ligga stilla på rygg och ibland vändas. Den enda kontakten är sjuksköterskan som vårdar. En gång om dagen får sonen komma in. Han står vid fotändan och ombeds hålla mamma i stortå när vändningen sker. Var det en rådig sjuksköterskas sätt att skapa kontakt, om än så liten, mellan dig och din son? När du äntligen får umgås med pojken så har han fäst sig vid sjuksköterskan. Ni är som främlingar för varann och relationen går aldrig att reparera. Det tar tid för dig att bli helt frisk. I ett brev till en väninna skriver du: Jag kom på mig själv att tänka, när en bil susade förbi, vad skulle det göra om den körde över mig? Väninnan svarar: Gud vill hjälpa dig att bli frisk. Om du lever i förbindelse med Gud så ska livets hälsans krafter strömma ut i kroppen, bara du tror på det. Från denna dag började farmor upprepa för sig själv: Jag är frisk men har en sjuk rygg. Och hon skriver till väninnan: Mitt tillfriskande påskyndades och hela mitt sinne blev omställt. Gud vill inte allt som sker, men Gud vill något med oss i allt som sker. Men vad har allt detta med sjukhusbygget i Polen att göra? Börjar du tro att det finns en högre mening med sjukdomen och att du ska hjälpa andra sjuka? Här står Göta Rosén, barnavårdsinspektör på Socialstyrelsen, och ska tillsammans med läkare från Röda Korset utse platsen där sjukhuset ska byggas. Förhoppningen är att allt ska vara klart redan våren 1946. Och här ser vi Bertil Söderling. Han skriver i Borås Tidning om den fara som de svenska bilkolonnerna med byggmaterial från Sverige utsätts för. I Polen går transporterna på sönderkörda landsvägar och banditer, ibland iklädda ryska uniformer, utsätter vägarna för plundring och skottlossning. Sveriges Radio Otwock, ungefär 3 mil söder eller sydost om Warszawa. Här är det nu också meningen att inom en snar framtid ett nytt barnsjukhus ska resa sig, byggt och administrerat i Svenska Polenhjälpens regi. Arkitekt Harald Mjöberg, som har planritningarna i huvudet och är en av de svenskar som ska omsätta dem till verklighet, kan berätta om hur det kommer att se ut här när det blir färdigt. Än så länge finns det inte så mycket att se. Mellan de glesa tallarna på det utstakade sjukhusområdet ligger det huvudsakligen monteringsfärdiga hus, och här och var är en del arbetare sysselsatta med grundläggningsarbeten. Arbetsmaskiner och överhuvudtaget all materiel som behövs, den kommer ju så gott som 100% från Sverige, beroende på den takt som de svenska bilkolonnerna kan köra till och från Gdynia. Ja, förbindelserna är nästan det värsta här nere. Det är inte som hemma att man kan sätta sin telefon och ringa upp en person. Härifrån kan vi inte ens ringa in till Warszawa, fast det är bara 3 mil dit. Med Gdynia har vi inga som helst förbindelser, det vill säga vi kan inte veta vad som har kommit till land i Gdynia eller vad bilkolonnerna kommer med. Det får vi inte reda på förrän de kommer hit, och det är ju 2 dagsresor för dem att komma ner. Vad är det där nu då? Ja, det är våra vakthundar som vi släpper lös på nätterna för att skydda
de svenska bilarna och materielen tills vidare. Nå, när ska det hela stå färdigt då? Jag vill endast säga någon gång i vår. Men hur är det att ha med de polska byggnadsarbetarna att göra då? Ja, det är ett snällt och hyggligt folk. Men när man kommer direkt från en Stockholmsbygge så blir man ju lite förvånad över takten här nere. Det kanske är delvis beroende på att här nere tillämpas bara timlönsystemet medan vi hemma har ackordssystem. Och dels är de ju handikappade genom att de fysiskt sett inte är så välrustade som de svenska arbetarna. Nej, efter 6 års umbäranden och ockupation så kan man ju inte vänta annat. Det är gott om arbetskraften, Alfred. Det är mycket gott. På morgonen när jag kommer ut så brukar det stå ett 100-tal man som vill börja arbeta här. Som tyvärr måste visa iväg. Jo då, det är mycket trevliga och hjälpsamma människor alla som jag har träffat på utav polackerna. De gör överhuvudtaget allt vad de kan. Men de har ju i vissa fall samma handikapp som vi. Att det är en hel del saker som inte fungerar som det ska göra. Helt nära bygget av sjukhuset ligger barnhemmet. Det står om det i Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning. Margret Dahlgren tillsammans med 3 Röda Korsets systrar berättar att det är ett rent under att huset står kvar. Tidigare fanns inte en hel fönsterruta i hela byggnaden. Men nu, berättar Margaret förtjust, fladdrar Gunnels gardiner för vårliga fläktar. Vad gör farmor Gunnel på barnhemmet? I ett brev berättar du: Kära syster Märta, jag måste få berätta lite kort om det barnhem jag besökt. Nunnorna som bor där har vård om 180 barn och berättade om alla öden och äventyr under kriget och upproret i Warszawa. Första dagen av upproret hade 4 nunnor som gått ut på en gata med en bår för att hjälpa en sårad blivit skjutna alla 4. Och de var helt unga, bara mellan 20 och 30 år. Nunnor och barn blev av tyskarna drivna ut ur staden. Utan att då få ta med sig någonting så hade de vandrat och vandrat för att hitta ett hem. Till slut hittade de ett, där vi nu var. Men det var bombat och förstört så att bitar av taket hade störtat in. Fönster och fönsterbågar var borta. Golv lika så. Men nunnorna bor där och murar och snickrar nu själva och reparerar huset. Allt under det att de har omvårdnaden av alla barn. Nunnorna har gjort det djupaste intrycket på oss till följd av den tillförsikt och optimism som utmärker dem, trots de ofta obegripligt svåra förhållanden de kämpar med. Nunnorna jag ser här i Polen påminner om dem i filmen The Bells of St. Mary, där de alla är så glada. I breven lyser farmors beundran för nunnorna fram. Hon skriver att de är som ljus på väg mot himlen som man aldrig glömmer. Du kämpar med din gudstro. Kanske kämpar du mest med dig själv. I ett brev till Brita avslöjar du: Du har så rätt när du i våras påminde mig om att jag istället för att kämpa själv skulle leva bara mottagande som ett barn. Det är underligt detta, att fastän jag under mina stilla stunder ser så klart både hur jag ska och innerst inne vill vara, så är det så omöjligt att förverkliga det i livet här. Men det som sedan händer är att du startar en stor insamling. I brev till Stockholm vädjar du om hjälp. Det saknas skor, kläder och leksaker. Hemmet är välfungerande tack vare att barnen hjälper till med alla sysslor. En dag hittade jag i ett rum några barn som satt kring ett stort bord och på bordet låg en hög med trasiga underkläder. Så trasiga att du inte skulle drömma om att laga dem.
De satt där med nål och tråd och dels stoppade och dels lappade kläderna. Och de verkade arbeta ivrigt och målmedvetet. Och det skar i hjärtat riktigt, samtidigt som man blev så glad att se hur mycket de får lära sig och som de sedan får nytta av i livet. Så finns det några barn som bara har ett ben och en pojke på 9 år som bara har 2 benstumpar. Men han skiner som en sol när man kommer och han har lika del i arbetet. Han rensar i trädgården och skuttar omkring, stöd på sina kraftiga händer, armar och lilla stuss. På kvällen spelade pojkarna fotboll och pojken utan ben var med i det värsta vimlet och spelade. Han hoppade kring i vild fart och hojtade. Sista gången jag var där var ändå den största överraskningen. Barnen målade själva tak och väggar i 2 rum. Och syster förklarade att de fick lov att vara så, ty de hade inga pengar att betala annan hjälp. Barnen hade kungligt roligt. De sprang omkring i badbyxor och kalkade väggarna och klev på höga ställningar och stämningen var den mest uppsluppna. Men alla verkar inte lika imponerade av barnhemmet. Kuratorn för Europahjälpen, Britt Ingeborg, delar med sig av sina upplevelser i Sveriges Radio. Det är ett gammalt förfallet hus, trapporna är mörkna, dörrarna glappar och av väder och vind och brist på målarfärg har huset fått en smutsbrungrå ton som på inget vis skiljer sig från den omgivande tallskogen. I matsalen finns 2 grova långbord och 4 rader plankor lagda över bockar. Var och en har framför sig en tallrik med ett mindre handfat med soppa. Tysta sörplar i sig soppan, det är dagens huvudmåltid. Den får räcka tillsammans med en bit mörk grovt bröd och en kopp te på morgonen och en kopp te och en smörgås på kvällen håller deras friska, ungdomliga aptit stången. Det blåser en kall, snål vårvind, ser små nakna knän, tår och armbågar sticka fram ur trasor som ingen svensk moder skulle vilja eller behöva sätta på sin pojke. Kanske blir hon för hård, men livet har varit, är och kommer att bli hårt för dessa barnhemsbarn. Hårdheten behövs för att det inte alldeles ska dyka under i denna trängsel och ensamhet. Det är bråttom. Barn i Warszawa dör. Sjukhusbygget är ett halvår försenat och chefsläkaren bestämmer sig för att öppna en färdig vårdavdelning och de första patienterna tas emot. Den 29 september invigs det svensk-polska barnsjukhuset och Sveriges Radio är på plats. Invigningen började med att intendent Åke Sundelin hälsade alla välkomna. Och så sjöng svenska sjuksköterskor Fjären vingad syns på Haga och Ute i vår hage. Ja, jag hoppas jag kan göra mig hörd här i lekrummet fast barnen sjunger och dansar ganska våldsamt för ögonblicket. Och så talade president Ekeberg. Han fick en stark applåd när han inledde sitt tal på polska. Sedan övergick han till franska. Och så småningom hissades då den polska flaggan och den svenska flaggan på de båda vita flaggstängerna. Hur många byggnader är det nu i Nalles? Vi har 34 byggnader. De flesta är gjorda hemma i Sverige utav trä, alltså monteringsfärdiga svenska trähus. Men kärnan i anläggningen, alltså pannhuset och köket med matsal, det har vi byggt i tegel. Vi har 4 huvudgrupper. Först och främst så är det egentliga sanatoriet som består av den ombyggda preventoriet kompletterat med en karantänbyggnad. Sen har vi barnhem, alltså ett preventorium på 4 avdelningar. Och sen har vi ett medicinskt barnsjukhus på 3 vårdavdelningar.
Dessutom så tillkommer då personalbostäderna. Det är plats för drygt 200 människor. Och hur mycket kostar sjukhuset? Ja, sjukhuset har kostat i byggnadskostnader ungefär 3 100 000 kronor. Och därtill kommer alltså utrustningen som också är levererad från Sverige med 800 000 kronor. Alltså tillsammans i det närmaste 4 miljoner kronor. Ja, och här bör det tilläggas att det är svenska staten som har byggt sjukhuset. Det är svenska staten som helt och hållet har bekostat sjukhuset. Vi alla har varit med om att bygga upp detta förstklassiga sjukhus. Jag kan inte tänka mig en mer förträfflig form att sammanföra två nationer i återuppbyggnadsarbetet. Här har vi ju representanter för svenska och polska läkarkårerna. Här arbetar svenska och polska sjuksköterskor sida vid sida. För att inte tala om att själva byggnadsarbetet handhas av svenska och polska arbetare gemensamt. Detta är vår stora manifestation i Europa. Ja, det är det. Och det är den enda anläggning av permanent beskaffenhet och som ska bli ett minne för framtiden. Nästan inga spår är kvar. På radion vädjar kuratorn för Europahjälpen. Var och en som har egna barn måste känna ett sting i hjärtat av smärta och medkänsla med Europas föräldralösa barnaskaror eller inför en moders änkas hopplösa framtidsperspektiv. Och du svenska mamma som har en son eller dotter eller kanske flera, du måste plocka fram ur garderobens gönslen det sentimentalt undangömda, lillans första skor och lillans gamla gulnade bebisstyrsel. Vet att det finns barn som tålamodigt väntar på att det ska få just dem. Kasta sentimentaliteten åt sidan. Nu kan bara reella ting hjälpa oss att omskapa den värld vi människor själva har rivit ner för nya generationer som vi hoppas ska bli bättre än vi själva är. Låt oss alla hjälpas åt. Ingen har rätt att stå utanför, ty ingen är utan skuld. Vem är du egentligen, farmor, som mina föräldrar inte verkar tycka om? Den snälla tanten som i min barndom satt hemma och sydde och vilade i vår trädgård åker ensam för att dela ut gåvorna. Du går med risk för ditt liv in i Warszawas ruiner. Ibland är det skottlossning. Din vädjan i brev om gåvor har gett resultat. Från släkten i Stockholm kommer skor och kläder. Till och med leksaker. Pappan, han som gjorde av med hela familjens förmögenhet, skickar också gåvor. Han berättar om insamlingar och leveranser som snart ska komma.
Farmor tackar och skriver att det inte finns någonstans i världen där kläder är så efterlängtade. Du verkar så annorlunda i Polen. Du verkar må bra. Varje morgon har du en stilla stund. Du lyssnar på Guds röst och ordnar ett dagsprogram. Sedan följer dagens arbete. Jag hittar en intervju av farmor i husmodern. Reportern skriver: det lågade om hennes spröda gestalt och det fanns ingen tvekan i hennes öppenhjärtliga bekännelse. Gud förmår allt och vad jag sett i Europa har tagit bort all min rädsla. I Polen efter kriget brukade min man och jag säga att det var som om människorna bar hjärtat utanpå kroppen mer än vi vanligen gör. Mitt i ruinerna och lidandet och förödelsen utvecklades en nästan otrolig optimism. I reportaget säger farmor att vi inte bara ska vara tacksamma eftersom vi har skonats från så mycket. Vi kan inte bara ta emot, vi måste göra något. Kan det vara lättare för dig att göra? Att göra gott gjorde dig gott. Warszawa är fortfarande lika dyster och dessutom kvalmig och dammig. Så man längtar snabbt ut till landet igen. Vi bor utanför Warszawa i en tallskog. Det ser ut precis som hemma i Sverige. Jag har jobbat i Warszawa och åker dit med bilen nästan hela tiden. Vi längtar mycket efter att få pyssla om de söta polska ungarna som i regel verkligen ser taniga och ynkliga ut. Genom skärmbildsundersökningar, bland annat utav Dr. Neumüller som sköter den. Männen intervjuas i radio och tidningar. Procentuellt är det en oerhörd tuberkulos. Men på barnsjukhuset arbetar det nästan bara kvinnor. Arbetet kräver stora uppoffringar. Vilka är de? Folke Bernadotte från Röda Korset räddade tusentals fångar med de vita bussarna. 22 av dem är kvinnorna från koncentrationslägret Ravensbrück som utbildas till tolkar och hjälpsystrar i Vrigstad. Det är Britta Holmströms förtjänst. Hon har fått en uppenbarelse av Gud att hon skulle skapa ett hem för människor i nöd. Prästgården i Småland blir en av de första flyktingförläggningarna i Sverige. Efter några månader pratar polskorna flytande svenska och får arbeta på barnsjukhuset. Läkaren Börte Söderling skriver i Borås Tidning om mötet. Vi jobbar med konvalescenter, människor som förlorat sina familjer och som genomgått svåra lidanden. Och han reflekterar över hur kusligt olika en människa kan vara utanpå och inuti. I artikeln berättar han om en kvinna som varit 4 år i koncentrationsläger. Hon hade tillsammans med tusentals andra tvingats vandra barfota en vecka i mars på landsvägarna. Kvinnan var en av de få som överlevde. En annan kvinna hade under Warszawas förstörelse gömt sig i kloakerna och där förlorat man och barn. Ytterligare en kvinna vägrade att berätta för tyskarna var hennes man befann sig och fick under förhör lederna i armarna avskurna. Bertil undrar hur hjälpsystrarna kan se så jovialiska och harmoniska ut. Farmor, du berättar också om hjälpsystern som blivit torterad.
att hon är olycklig för mannen som hon skyddade under förhör har lämnat henne för en annan. Men ett helt annat problem har seglat upp. Hjälpsystrarna, utbildade av Röda Korset i Sverige, hör till våra glädjeämnen för de är så duktiga. Men vad värre är nu, 3 av hjälpsystrarna går med feber och efter röntgen häromdagen har tuberkulos konstaterats. De är våra bästa och käraste systrar och de vägrar helt enkelt att betrakta sig som sjuka. De har ju längtat så efter att få börja arbeta. Vilka fler arbetar på sanatoriet? En äldre dam dyker upp i radioreportaget. Sången är skriven av Madame Helena Sklodowska-Chalet, syster till Madame Curie. En 80-årig vithårig dam som är lärarinna och knuten till sjukhuset. Hon ska nämligen organisera den blivande skolan här. Nobelpristagaren Marie Curies syster Helena är alltså på platsen. Hon blir mycket riktigt den som organiserar skolan och har till sin hjälp flera lärarinnor. Farmor skriver till Hildur. Helena är en helt förtjusande och intelligent gammal dam. Under kriget blev hon fördriven från sitt hem och alla nära utom en dotter är döda. Helena är så fullständigt utblottad. Hon behövde ett par skor, gick ett par herrskor och i en av dina kartonger hittade jag ett par mycket fina, så gott som nya. Precis en sån modell som passar en gammal dam. Tanken är att polackerna inom ett par år ska driva sjukhuset i egen regi. Men 1946 är det både svensk och polsk personal. Svenska husmor Rut Brandt och polska husmor Sofia Romanowicz ansvarar för alla de uppgifter som rör storkök, tvätt och städning. Röda Korset-systern Margrethe Dahlgren som tidigare arbetade på barnhemmet jobbar nu också på sjukhuset. Här i sällskap med syster Ingeborg. Vad arbetar du med, farmor? Du är chefsläkarens sekreterare och skriver journaler och håller i korrespondens och bokföring. Men du bedriver också en helt egen gåvoinsamling från släkt och vänner i Stockholm. Även Röda Korset-systern Märta Viksten vädjar om gåvor. Märta har arbetat med att ta emot de undernärda barnen och hon är bedrövad över tillståndet i landet. Under vintern 46-47 är det mycket kallt. Hon beskriver hur döda människor ligger på gatorna i Warszawa utan att någon bryr sig och hur föräldralösa barn rör omkring runt tågstationerna där de tigger och tjuvar. Farmor skriver från sjukhuset att barnen ser ut att trivas. En unge vaknade redan första morgonen och sa God dag! Det är trösterikt och glädjande att ha ungarna här i de ljusa salarna och den härliga luften, ätandes god och närande mat istället för bara potatis och lite bröd. Häromdagen skrevs den första lilla patienten ut till sitt hem igen. Det var verkligen rörande. Både hans mamma och han själv grät i kapp över detta förtvivlade faktum att han var så kry, att han alltså inte hade någon tuberkulos. Ingen kunde trösta mamman nu när barnet inte fick vara kvar och de måste åka hem till sin ruin. I november 1946 åker farmor hem. Du skriver att det är svårt att lämna alla kärleksfulla och tappra människor och åka till ett varmt och rikt land. Jag hittar ett sista brev till nunnorna. Ni symboliserar för oss det bästa vi mött i Polen. Det som gjort att vi älskar Polen och er alla med hela vårt hjärta. Farmor lovar att ordna med ett nytt vattenrör och önskar god jul. Tänk om nonnorna som träffade farmor fortfarande lever.
Efter lite forskning får jag veta att nunnorna är döda. Jag får också veta att de under kriget modigt gömde ett 40-tal judiska barn undan förintelsen. 1948 lämnas sjukhuset över i polsk ledning. Tuberkulosen är fortfarande ett stort problem i Polen. Men vaccin och bättre levnadsförhållanden försvinner tuberkulosen till slut nästan helt. I början av 90-talet rivs trähusen. Idag är svenska statens och Röda Korsets stora hjälpaktion i Polen helt bortglömd. Men namnet finns kvar. Jag hittar en minnesplats i skogen. För vem är den? Min gåtfulla farmor fortsätter hela livet med sin stilla stund. Du engagerar dig i organisationen Individuell människohjälp. Orättvisor i världen driver dig att skriva upprörda insändare. Du fortsätter energiskt att skriva brev om gåvor och pengar till människor i nöd livet ut. Du var en person som gillade att säga tvärt emot och att diskutera. Farmor blir aldrig helt frisk från sin svåra tuberkulos. På en vacker sluttning i Jämtlandsfjällen låter du och din man bygga ett monteringsfärdigt hus. Kanske kan fjällluften hjälpa dig att bli frisk. Men du dör i en enkel höftledsoperation och testamenterar alla dina pengar till Individuell människohjälp. Det finns en enda bild på mig och farmor. Vad jag har förstått farmor så var du inte alltid så omtyckt, men istället för att vara ledsen över det så engagerade du dig i hjälparbete. Eller var det kanske tack vare det? Du var olycklig som ung och trots att du tvivlade verkade det som om din tro räddade ditt liv. Och nu strider du fortfarande från din himmel, känns det som. Vad vill du? Tack farmor för att du sparade alla foton och brev så att jag kunde hitta dem. Fast du vill inte bara att jag ska vara tacksam och ta emot. Du vill att jag ska göra något.